absolut bästa tillfället ni hade att hångla i tonåren bakom en ungdomsgård med mellanöl i en plastkasse, gömd i buskarna, föräldrarna satt i sitt telefon. Det fanns ingen mobiltelefon vid den tiden. Det fanns bara lukta på mig. Andas på mig, andas på mig. Varför ska jag andas på dig? Andas på mig. Du har varit ute och druckit. Varför då? Det var en jävligt äcklig luft på vägen hem faktiskt. Älskar du vänner? Alltså de här minnena, vi måste vårda dem ömt och mjukt och vackert och med som sin och sammat. Det är de vi har när du lakon banar vägen för nya minnen. Oh yes! Halleluja! Yeah, yeah! Oh, show me the highway! Thank you.
känner så här, vad fan munkar. Men det är inte bara munkar, det är även vältränade afrikanska attackmyggor som har sprutat denna mjöd ur sin långa gadd och sugit den ur kapitalismens hydda. Och ni njuter nu är oerhört kollektiva frukten av samvetet ifrån mänsklighetens totala intighet, vilket gör att ni på ett sätt går härifrån både glada och men ni går samtidigt som ni på andra sidan, men ni kommer in och er med skål. Varför kul blir det då? Jag vill inte skratta, det här är jävligt allvarligt. Okej, vi prata om tusocker.